Jag är uppe i 3000 prenumeranter på YouTube. Åh, helvete. Det gick ju bra. Nej, men jag skulle bara vilja tacka för de här 3000 prenumeranter som jag har på YouTube. Och det ska självklart firas på något sätt i alla fall. Det kommer att firas med en tävling, tänkte jag. I och med de här 3000 prenumeranter tänkte jag ska byta namn från Flixikras till Flixikim istället, för att det låter mycket bättre och det tycker ni också efter att ha frågat runt lite och sånt där. Så nu när jag kommer alla, alltså kanalen kommer heta Flixikim, Facebookgruppen kommer döpas om till Flixikim, Twitter kommer döpas om till Flixikim också. Vad är det för tävling då? Jo, jag måste ju uppdatera den här grafikloggan på YouTube och Facebook och allt skiten där. Tävlingen kommer vara en grafiktävling där ni ska fixa en bild, en ny logga åt mig. Hur går tävlingen till nu då? Det ska vi ta reda på. För att du ska kunna få vara med i tävlingen så är det vissa riktlinjer som ni måste följa. Det är ju så här det ser ut på YouTube just nu. Men i verkligheten så är inte den bilden så här liten. Utan i verkligheten är bilden så här stor. Måtten är då 2560 gånger 1440. Det är för att den ska passa för en tv. Själva text och loggon som är liksom safe liksom i mitten, och det kommer vara 1546 gånger 423. Och det tror jag är bara på mobilen. Alltså man kan fylla hela också, då är det liksom 2560 gånger 423. För att det ska vara på en vanlig dator. Ni får måla hur ni vill. Det ska vara snyggt, alltså den snyggaste kommer vinna. Jag har en jury som kommer att välja ut den bästa bilden som blir vinnaren. Ni får kopiera och klistra hur ni vill. Bara det blir snyggt. Det är mitt enda krav att det ska vara snyggt. Alltså det ska inte vara såhär, ja men lubbe så här typ som jag har gjort det här vid. Så kan det ju för fan inte se ut. Det måste liksom slå ut de alla andra YouTube-kanaler som finns där. Typ Jokescast, PewDiePie och de där sketkanalerna. Nej okej, de är inte sket, jag skojar bara. Ni får heller inte sno någon annans bild. Andras bild är liksom copyrightskyddade, så att jag kan inte tillåta sådana bilder att delta eller. Så att märker jag att ni har bara tagit någon bild eller någon, bara klistrat in någonting som är copyrightskyddat, så kommer ni direkt strykas från tävlingen och inte mer tävla. Loggan, själva texten, det får ni hitta på själv om ni vill. Om ni har något jättesnyggt, eller så kan ni använda Titan One. Det ska finnas gratis att ladda ner. Det är det jag använder i mina klipp och sånt. Jag tycker den är texten är väldigt snygg, så ni, ja, om ni inte har någon annan text så får ni gärna använda Titan One. Eller Titan One kanske det heter. Det är också den texten som kommer finnas på t-shirten. Så om ni hittar på en egen text så vill jag gärna ha den texten skickad, för att jag ska kunna få in den på t-shirten och tröjorna och sånt där. Priset är som sagt en t-shirt, Flixikim t-shirt, och sen er signatur kommer finnas med i loggan. Ni skickar in ert bidrag till flixikim@gmail.com. Tävlingen kommer pågå till fredag den 22 augusti. Och jag vill tacka så jättemycket. Jag skålar här, lite cider. Saft menar jag. Skål. Åh helvete.